och välkommen upp till Frälsningsarmén i Haparanda. Daniel heter jag och jag vill bara hälsa er välkommen till en liten sommaranvakt. Så varmt välkommen. Häromdagen så knäckte våran son läskoden. Och Jag tycker det är så helt fantastiskt att se barn lära sig att läsa. Det är så en oerhört stor skillnad före och efter. Innan så är bok, eh, bokstäverna ganska innehållslösa och betydelselösa. Men efteråt så, så är det som en helt ny värld öppnar sig och eh, en berättelse kommer fram. Och eh, en eh, Oerhört förväntan och en, en, en hunger efter att få, få veta mer fylls verkligen hos barnen. Och En fantasi växer till när de får gå in i den här världen och läsa. Och framförallt en jättestor glädje över att få, få ta det här nya steget. Att, att liksom där, där bokstäverna förvandlas till till ord och till en berättelse. Generellt så tycker jag det är att barnen har väldigt mycket att lära oss gamlingar. Många gånger så tror jag att det är så här att när vi blir lite äldre så tappar vi lite grann av den här hungern efter att få ta nya steg i livet, att lära oss mer saker. Vi, vi, vi kommer upp till en nivå och en, en platå helt enkelt. där vi acceptera så som det är och sen så fortsätter vi att leva på det sättet. Som förälder så får man ju vara med och se väldigt mycket av de här stegen som barnen tar. När man går ifrån att först eh, krypa till att de går och de lär sig att tala och gå på toaletten och eh, de lär sig att äta själv. Och, cykla och så vidare. Jättemycket olika steg som de tar i sin utveckling. Och De växer och formas verkligen. Och så jättemånga små, små steg som däremellan. Och eh, jag tror som sagt att vi har jättemycket att lära av, av det här. Eh, och eh, även i det kristna livet så tänker jag så här då, att eh, som kristna så är vi ju då Bibeln säger att vi är Guds barn och eh, vi, vi, vi är också kallade att, att formas och växa in i en mognad. Och eh, Bibeln säger att vi är lärjungar. Alltså, en lärjunge det är ju någon som går vid sidan av någon annan, som sitter vid någons fötter, tar del av erfarenhet och kunskap och formas och, och, och hela tiden tränas och lärs. Och, eh, det är någonting som är naturligt i det kristna livet. Många gånger så kan jag uppleva så att vi, vi kristna har också hamnat på en, en platå. Där vi tänker att vi, vi vet och förstår allt eller det mesta. Och vårt behov efter att, att fortsätta att utvecklas, att formas och växa och ta nya steg. Det är inte alls så som det kanske har tidigare varit. Och eh, jag tänker att, att eh, när vi tittar på, på Bibelns personligheter och vi tittar på, på Jesu lärjungar så ser vi det att det är människor som hela tiden formas och väx, växer och, och förvandlas eh, verkligen. Och det är människor som vill mer och, och sträcker sig eh, och är orädda för att ta nya steg. Och Jag tänker att här har vi jättemycket att ta lärdom av. Faktiskt, och jag tror att vill vi vara med och forma en, en, en morgondagens kyrka så kan vi inte säga att de eh, behöver förändras eller ta nya steg. Utan när vi säger att kyrkan behöver ta nya steg, ja, men då säger vi indirekt att jag behöver också ta nya steg. Och jag tänker att eh, vi är med och formar morgondagens kyrka helt enkelt. och eh, Här tror jag att vi har jättemycket att ta lärdom av just barnen. Barnens eh, eh, frimodighet, barnens eh, eh, längtan och vilja att, att eh, eh, ta nya steg, att lära sig nya saker helt enkelt. Att inte vara rädd för att, eh, att eh, misslyckas helt enkelt. Vi vet det att Ska man lära sig att cykla så gör man inte det på en gång. Det är många stunder då man kanske ramlar och så får man kliva upp igen. På samma sätt så när du ska lära dig att gå, eller du ska lära dig att äta, du ska lära dig allt nya saker så är det en, en, det är en tid av utmaning också. Och det tror jag det är att det måste vi våga inse. Att vi kan inte bara ta oss an de saker som vi ska lyckas i utan vi måste också ut på nya områden och träna. Så våga ta steg där. Vi kanske riskerar att, att vi, vi, det blir inte bra första gången utan man får hela tiden växa, växa, växa. Och här tror jag att det är jätteviktigt att vi bygger och mer formar en församling som är fylld av nåd. Där människor får sträcka sig, där människor får försöka, där människor får träna. Och det gör ingenting att man, att man misslyckas, för då får man lyckas försöka igen helt enkelt. Jag tror det är så viktigt att vi bygger en församling där, där människor, eh, vi alla, får vara med och, och försöka tränas och formas. Och det är en del av att, att, eh, att lyckas, det är en del också att kanske misslyckas också. Um, och det tror jag att vi ska ta lärdom av just barnen, barnens perspektiv på livet. Och Gud han vill genom sin, sin heligande. Gud vill hela tiden äh, vara med oss och, och hjälpa oss. Och äh, jag vet inte hur det är i ditt, äh, i ditt liv, om, du behöver ta, äh, om Gud kallar dig att ta nya steg i livet helt enkelt. Kanske det, är, det behöver inte vara såna här världsomfattande jorden runt seglingar, det är inte det det handlar om. Utan det handlar om kanske att kanske Gud kallar det att, att, att ta det där steget eh, som han har, han har liksom pockat på och, och, och knackat på ditt hjärta och sagt, sagt att ta det här steget, jag vill att du går in i det här eller det här. Det kan vara det att kanske gå in i en ny, en ny tjänst, det kan vara det att Ta upp ett, ett ansvarsområde i församlingen Det kan vara det att, att utmana dig att kanske gå den där extra biten för någon annan Det kan vara det att kanske ta sig an en, en kallelse som du har kanske haft i många, många år men kanske inte riktigt har, har tagit steget ut i Det kan vara jättemånga olika saker och det kan vara litet som stort Men jag tror det att på samma sätt som det här barnet knäcker läskoden och så öppnas en helt ny värld. Där bokstäverna förvandlas till, till berättelser, levande berättelser. Så på samma sätt så vill Gud också kalla dig och mig in på, på nya områden. Där, där vi får liksom växa och formas och tränas. Och det här tror jag är jätteviktigt. Och En sak som är som jag vill avsluta med det, det är just det här med att Du inte är inte ensam i det här Utan du, du är en del av något större Du är Tillhör Guds familj när du tar emot Jesus I ditt liv Du får vara hans barn Och du får tillhöra hans församling Och en sak som är väldigt viktigt Kanske går lite grann emot Samhällstrenden som är väldigt individualistisk idag Det är just det här att att som församling så är vi beroende av varandra. Vi, vi hör ihop, vi är sammanflätade med varandra. Och det är ingen nackdel, utan det är en styrka. Så att vi växer tillsammans, vi tar nya steg tillsammans, vi lär tillsammans. Så att eh, jag skulle vilja uppmana dig och uppmuntra dig att, eh, att söka Gud under den här sommaren som som ligger framför och eh, sök Gud och, och, och dela ditt hjärta kanske med, med människor omkring dig. Det som, det som du, Gud utmanar dig i och det du längtar efter. det Kanske du har en passion över att ta dig an någonting som du kanske inte riktigt har, har vågat eller haft tid för eller så. Men eh, vi lever i en helt ny tid nu och jag tror verkligen att nya dörrar kommer att öppna sig i höst, verkligen. Jag tror det. Det betyder inte att det kommer att vara utan utmaning. Det kommer att vara mycket utmaning, absolut. Men jag tror att, att Gud vill göra någonting nytt, verkligen. Och så jag utmanar dig att söka Gud. Och sök Gud med ett öppet hjärta och säger Gud, vilka steg i livet vill du att jag ska ta? Du kanske redan vet om det. Och även vi som församling, vilka nya steg ska vi ta oss an helt enkelt? På vilka nya områden ska vi gå in? För vi, vi är ett folk som är lärjungar, vi ska ständigt vara, sitta vid Jesu fötter och lära och formas och tränas. Vi är aldrig klara och har du och jag kommit upp på en form av eh, plateau, kristenhet där vi kan och vet det mesta så kanske vi måste tillbaka till enkelheten. Helt enkelt. Så det var några utmaningar som jag hade till, till oss här idag. Att lära av barnen, låt Gud leda dig och be om frimodighet att gå in på nya områden. Och Låt dig formas och utvecklas verkligen, låt dig tränas. Så. Och inte minst eh, så kommer du att eh, få uppleva en stor glädje över det nya du går in i. Så Gud välsigne dig och eh, så hörs vi och ses under kommande vecka. Jag kommer att eh, lägga ut lite mer Information om sommarens olika aktiviteter. Så Gud välsigne dig och ha en välsignad dag. Hej då!